Nu går vi vidare med ännu mer kort division och där vi ska krångla till det ännu mer. För att det är ju inte alltid så att saker och ting går jämnt upp med division. Då ska vi se. 7236 delat med 3. Och då tittar vi först. 3 går i 7. Det får ju plats 2 gånger i 7. Men den går inte exakt 2 gånger i 7. För 3 gånger 2 är ju 6. Och då är det alltså 1 upp till 7. 3 gånger 2 är 6. Men då saknas det en upp till 7. Och då gör vi en minnessiffra av det som vi sätter här. Framför nästa tal vi ska ta. För nästa siffra som är 2. Och då blir det 3 går i 12 istället här. Så att den där ettan som blev över, den kommer tillsammans med nästa siffra här, tillsammans med 100-talet. 3 går i 12, 4 gånger. Och där gick det jämnt upp, så då blir det ingen ny minnessiffra. 3 går i 3, en gång. 3 går i 6, 2 gånger. Då blir svaret alltså 2412. Tar den till 9124 och så delar vi det med 4. Då börjar vi upp till vänster här. 4 går i 9 2 gånger. 2 gånger 4 är ju 8, så att då saknas det en upp till 9. Då blir det en etta igen här som minnessiffra. Och då har vi alltså 4 går i 11 i nästa steg. Eftersom den där minnessiffran och ettan bildar 11 tillsammans. 4 går i 11. Det gör den ju 2 gånger. Och 2 gånger 4 är 8. Så då saknas det alltså 3 upp till 11. Och då blir 3 nästa minnessiffra. Då blir det 32 vi har här då, som 4 ska gå i. Och då ska vi se hur många gånger går 4 i 32. Där går det faktiskt jämnt upp, för det är 8. Eftersom 8 gånger 4 är 32. Så då blir det ingen ny minnessiffra. 4 gånger går i 4 en gång. Och då är svaret 2281.